Nu ska vi prata om något annat angeläget ämne. Den här hashtaggen, skulle ni få se nu, Absent for Girls, kommer synas flitigt i sociala medier idag. Det hoppas i alla fall Plan International. Ja, det är nämligen så att miljontals flickor och kvinnor dagligen tvingas stanna hemma från skolan eller jobbet. Orsaken är att de saknar tillgång till mensskydd och toaletter. Och dessutom så är mens fortfarande något skambelagt att prata om, även här i Sverige. Precis. Välkommen till Marianne Eriksson, generalsekreterare för Plan Sverige, och dessutom då Molly Nathalie som är ambassadör för samma organisation. God morgon på er. God morgon. Marianne, om vi börjar med dig. Hur stort skulle du säga att problemet är att flickor och kvinnor liksom stannar hemma från jobb och skola och åtaganden? Alltså det är 800 miljoner kvinnor och flickor som har mens idag. Och just av flickorna så är det ju miljontals som inte kan gå till skolan, för det finns inte tillgång till toaletter. Inte till säkra toaletter, man kan inte låsa dörrar, man kan inte tvätta sig, och framförallt så har de inga skydd, sanitetsskydd, blöder igenom, så man kan inte gå till skolan. Och det här är ju inte bara, vi pratar inte bara om mens, några droppar blod, utan det handlar faktiskt om att de här kvinnorna, flickorna, inte kan gå i skolan. De går borta en vecka per månad, de kan inte försörja sig själv, sina barn, sin familj, och fastnar i en fattigdomsspiral. Och det gör att vi kan inte nå de här globala utvecklingsmålen. Så att det är inte bara några droppar blod, utan det handlar om hela vår globala utveckling. Mm. Förfärligt. Molly, du har ju själv sett det här på plats när du besökte plansprojekt i Tanzania då. Vad tänkte du? Nej, men jag blev väldigt chockad, för mens har ju alltid varit för mig en... Jag har till och med kunnat använda det som en ursäkt och inte vara med på gympan. Liksom. Så det har varit så här. Och jag blev otroligt ledsen att se att någonting som är så naturligt och självklart och en stor anledning till varför vi alla är här liksom, ska vara så skambelagt. Det gjorde mig jätteledsen. Mm. Hur kände du när du var där på plats? När du mötte? Nej, men jag kommer ihåg, det är den absolut största upplevelsen jag har varit med om. Alltså, fantastiska människor och men så fruktansvärda förhållanden. Och det var ju verkligen en liksom, smäll i ansiktet. Mm. För att här kan man ju liksom välja att stänga av tvn och zona ut. Liksom. Men där var man verkligen och fick allt på riktigt. Mm. Så det var mycket känslor, och men väldigt lärorikt också. Men det är ju ett sånt fattigdomsbevis även för iländerna, tycker jag. När man inte kan... När inte hjälp når fram, eller ens hjälp kanske finns någon, jag vet inte, men vi måste hjälpa. Vi måste skicka ner de grejerna. Vi måste se till så att de kan leva och gå till skolan och jobba. Ja, men absolut. Och det här är ju ett dolt problem. Ja. Alltså, jag menar, mens, det är ju, vi har ju haft det sedan urminnes tiden, men fortfarande så är det tabubelagt. Så att det är många länder som till exempel Nepal, där får ju inte flickorna bo hemma när de har mens, utan då sätter man dem i en hydda i skogen, alltså, utan skydd och värme och så. Mm. Eller man ser att flickor och kvinnor får inte vara nära djur, för då förgiftas mjölken och sånt där. Så det handlar om gamla tabun som man måste komma till bukt med. Okunskap. Ja, det är okunskap. Mm. Och jag menar, tittar man här i Sverige, min mamma fick mens på 30-talet. Hon visste inte vad det var, för ingen hade berättat det för henne. Så hon går på toaletten och det bara rinner blod. Hon trodde hon skulle dö. Mm. Och sen dess, hon kämpade med mig och berättade om mens och sexualitet och allting sånt. Hon var rådnade, tyckte det var så jobbigt, men hon gjorde ändå det. Och det är ju det som var hela skillnaden för Sverige. Och sen har vi fortfarande mycket saker att göra här idag. Jag menar, 38% av kvinnorna säger att de uteblir från aktiviteter för att man har mens. Mm. Så att vi har saker att göra här idag också. Mm. Men idag är alltså då internationella mensdagen. På vilket sätt hoppas ni att den ska kunna förändra situationen? Ja, men att prata mer om mens. Och uppmärksamma att det är en fantastisk sak. Mm. Och kunna vara stolt över det. Och sen så också uppmärksamma de problem som mens drar med sig. Liksom. Det är min förhoppning. Mm. Och vi vill ju att sätta den här frågan på den politiska agendan. För det är väldigt viktigt att det som Sverige gör med bistånd, att det här man verkligen ser till flickornas speciella behov. Vi har jobbat i världen, Plan International, i 80 år. Och har hela tiden sett att flickor är dubbelt diskriminerade. Så att för att alla barn ska få det lika bra, så måste vi verkligen titta på just flickors specifika problem och utmaningar. Och det gör vi inte riktigt idag, så det behövs mer. Och sen, vi börjar ju i Sverige, för att Sverige har en väldigt bra renommé internationellt. Jag menar, Kanada älskar allting Sverige gör nu för tiden till exempel. Så att vi börjar i Sverige, och sen så ser vi att vi kan gå före och få med oss resten av världen. Mm. Men alltså, det som behövs, det är ju skydd. Bland annat. Alltså det är ju mensskydd och bindor och tamponger. Ja. Vad ni vill. Alltså det är väl liksom det mest, liksom, det måste ju lösas. Vad har de företagen liksom för skyldigheter, anser ni?
Ja, alltså där tycker jag att företagen har väldigt mycket att göra, för att de har ju verkligen innovationskraft. Och de här bindarna och tampongerna som finns idag, det blir ju bara ett sopare dem. Så det är ju inte ens hållbart om man tänker ur ett miljöperspektiv heller. Så att mer idéer kring menskoppar. Det är ju bra som helst. Ja, men precis. Att hitta men sådana lösningar. Men vi måste prata om den här hashtaggen också då. Absent for girls. Ja. Vad hoppas ni förmedla med den? Nej, men att på något sätt visa gemenskapen kring mens. Mm. Och att stötta kvinnor runt om i världen. Och på något sätt få det att synas också. Och vad är det man ska utebli från då? Sociala medier. Sociala medier. Så man lägger ut en post att man är absent for girls på sociala medier som ett stöd för de här flickorna, miljontals flickorna som inte kan gå i skolan. Mm. För det är väldigt viktigt att vi lyfter de här frågorna och som sagt var, börja prata om mens. Det här är ju världens mest naturliga sak. Ja, det är ju verkligen det. Men skulle du säga att vi har mycket jobb kvar även här i Sverige att göra? Ja, jag tycker det. Alltså jag, för ett halvår sedan så fick jag höra för första gången om endometrios som var tionde tjej har på grund av mens. Och det är att man får ärrbildning på livmodern varje gång man blöder. Och det är bara en sån grej att det finns så mycket kopplat till män som vi inte pratar om, inte har en aning om. Och sen att alltså det finns ju fortfarande en skam inom män. Ja, verkligen. Och det är så äckligt med män. Alltså. Mm. Ja, men typ nu var det ju, det är första gången på alltså någonsin som de gjorde en reklam för skydd med blod på riktigt istället för den här blåa sörjan. Det är alla. Men man kan göra film med massa människor som blöder och dör och det är jättenaturligt. Ja, det finns många konstigheter i den här världen. Men tack snälla för att ni kom hit och kämpa för en av konstigheterna i alla fall. Tack så mycket. Vi fortsätter.